Hunger? Poteva mai prenderlo. Verkligen grunden är nyfödd och knappt så stor som en tunga, så stoppar mamman in den i pungen för att den ska växa till sig. Där kan den också komma åt stenarna. Här är visst en som vill vara i mammas pung, fast han redan är stora kom. Men det är ju så skönt här inne. Nå, in med det då. Han bråser minsann på sin lata pappa, tänker mamma. Stopp förresten, det är ju inte städat där inne. Ja, det är städning, suckar Rumpen. För det brukar ta tid när mamma sätter igång. Men mamma det?